Hej, det här är en presentation för en uppgift i kursen Hållbar utveckling för ingenjörer. Och den här uppgiften går ut på att beskriva ett framtidsscenario där man ska beskriva sitt framtida yrkesliv och diskutera kring olika trender som man ser som har historiskt sett varit trender och som också kommer vara det i framtiden. Och de här trenderna kommer påverka ens yrkesliv. Och jag heter Isak Ingerholt. Och jag kommer börja med att gå igenom lite bakgrund till det här. Och med det menar jag ska veta vad jag tänker om min framtid, vad jag planerar att jobba med, hur jag tänker bo och liknande. Och jag kommer sedan gå in på lite mer branschspecifikt för den branschen som jag har tänkt jobba inom i framtiden och hur det kan se ut i ett framtidsscenario. Och jag kommer sedan gå in på lite mer generellt kring alla möjliga yrkesliv och vardagsliv, hur det kan se ut i framtiden. Så först då, lite bakgrund. Jag läser nu civilingenjör i bioteknik och därifrån kommer jag ta examen 2023. Och om allt går väl så kommer jag att arbeta i ungefär 50 år och jag skulle i så fall ta min pension 2073. Och med högsta sannolikhet så kommer världen och våra samhällen att se väldigt annorlunda ut om 50 år jämfört med nu. Och det kommer även påverka mitt yrkesliv väldigt mycket. Och det området som jag har tänkt arbeta inom är molekylärbiologi, växtbioteknik, syntetisk biologi, mikrobiologi eller liknande. Men lite mer så teknisk biologi som övergripande område. Och jag kommer främst att fokusera på forskning och den akademiska vägen. Men det finns också stora chanser att jag väljer att gå in i näringslivet, speciellt om det skulle öppna sig någon väg som jag tycker verkar spännande och intressant. Men min första plan är att doktorera efter examen och fortsätta på universiteten efter det. Och jag kommer med högsta sannolikhet vara bosatt i mellersta Sverige. Troligtvis i Uppsala, men kanske även i Stockholm. Och jag tror att jag kommer ha en sambo och 2 till 3 barn. Och min tanke nu är att leva strax utanför staden där jag bor. I ett lite mindre hus, men gärna lite större trädgård där jag kan odla en del. Och jag vill att det ska vara ganska naturnära med cykelavstånd till naturområden. Men samtidigt cykelavstånd till framförallt arbetet, men gärna också staden som jag bor vid. Så, och sedan en liten diskussion kring den branschspecifika framtiden. Så specifikt kring framtidsscenariot omkring mer teknisk biologi och det området. Som jag ser är det de två trenderna som jag valt ut som jag tror kommer ha mest påverkan på den här branschen är den tekniska utvecklingen av syntetisk biologi och mikrobiologi och automatisering med maskininlärning inkluderat i det. Så den tekniska utvecklingen inom syntetisk biologi och mikrobiologi har synts väldigt tydligt historiskt de senaste 70 åren eller så när man kom på hur DNA-strukturen såg ut. Och den kommer troligtvis fortsätta väldigt snabbt i framtiden också. Man har exempelvis lärt sig att göra genomsekvenseringar på en stor skala till rimligt pris och en rimlig tid. Och man har lärt sig analysera DNA på ett helt nytt sätt som också varit väldigt effektivt. Och man har lärt sig använda mikrober för alla möjliga olika implementeringar. Och automatiseringen och maskininlärningen kan komma att påverka exempelvis labbarbetet väldigt mycket med automatiseringen. Och maskininlärningen kan exempelvis, och har redan till stor del, lärt oss analysera stora mängder av DNA-sekvenser och annan biologisk data. Och jag tror att det här kommer leda till både teknisk utveckling inom biologiområdet, men också automatiseringen kommer leda till många nya jobb och många nya forskningsmöjligheter. Och exakt vad de här nya jobben och forskningsmöjligheterna är väldigt svåra att förutsäga. Men det kommer utan tvekan att
leda till många nya arbetsmöjligheter. Men samtidigt så kan det också leda till en större konkurrens bland de här jobben. Det är troligt att fler blir intresserade av den här, av det här området och väljer att utbilda sig inom det området. Jag tror att mitt intresse för det är till stor del en konsekvens av den trenden som sätts historiskt. Och jag tror att automatiseringen och maskininlärningen kan komma att förändra hur labbarbetet genomförs och också hur dataanalys av biologisk data genomförs. Jag tror att det kommer bli lättare att analysera stora mängder biologisk data. Att man i princip bara behöver lära sig använda mjukvara och program. Och jag tror att mycket labbarbete som exempelvis pipettering liknande så lätta arbetsuppgifter kan komma att bli automatiserade. Och jag tror en till sak är att det kommer mycket fokus på etik och moral. Med just genteknik så blir det ofta etiska dilemman, speciellt när det handlar om att genmodifiera människor. Och jag tror att många som forskar eller jobbar inom den här branschen kommer få arbeta mycket med etik i sitt framtida yrkesliv. Och sedan mer generellt över mitt framtida yrkesliv och egentligen inom alla möjliga yrken, inte bara inom den här tekniska biologin, har jag valt ut fyra trender som jag tror kommer ha väldigt stor påverkan. Det är transportutveckling, kommunikationsteknik, ekologiska förändringar och automatisering. Och transportutvecklingen, det har vi sett otroligt tydligt historiskt. Från att gå till häst och vagn till bilar och nu till elektriska bilar, tåg, flygplan. Det har skett väldigt mycket här och det kommer troligtvis att ske väldigt mycket i framtiden. Men nu kanske inte mest handlar om att hitta snabbare färdmedel utan mer att skapa färdmedel som är mer hållbara än vad de är idag. Som släpper ut mindre utsläpp. Och kommunikationstekniken det har vi också sett tydligt. Vi har telefoner. Nu under pandemin har vi använt Zoom extremt mycket. Och det här är någonting som jag tror kommer fortsätta utvecklas. Exempelvis så skulle Zoom kunna bytas ut med någon form av en VR-värld. Där man istället för att sitta och kolla på en skärm. Man har på sig ett par VR-glasögon. Och så upplever man att man faktiskt är i ett rum på ett helt annat sätt. Med några andra på ett möte exempelvis. Och ekologiska förändringar, det inkluderar klimatförändringar och förlorad biologisk mångfald och sådant. Och det här är en trend som jag tror alla branscher och alla yrken kommer behöva ta i beaktning för att själva minska sina utsläpp och minimera den effekten som man får på klimatet och naturen. Och sedan automatisering, att fler saker kan göras av maskiner och data. Det kommer påverka framtiden extremt mycket. Kanske mindre inom civilingenjörsyrket, men även här kan det få stora förändringar. Och konsekvenser av det här tror jag kan vara att distansarbete blir väldigt mycket vanligare. Att man inte gör tjänsteresor på samma sätt utan istället kan ha möten som känns naturliga och givande på distans. Alltså mycket, mycket mer effektivt än vad Zoom erbjuder idag. Och jag tror också att det kommer öppnas upp massor av jobb inom hållbarhetsområdet. Och att det i princip i alla branscher och på alla företag kommer finnas vissa hållbarhetsgrupper. Att det alltid kommer finnas jobb att hitta inom hållbarhetsaspekterna av företag eller universitet eller vad som helst egentligen. Och jag tror också att med automatiseringen att vissa yrken kommer gå förlorade relativt snart. Exempelvis taxichaufförer eller busschaufförer kommer inte längre behövas när bilar kan köra själva. Kanske samma sak för flygpersonal eller kassörer på ICA. Men det här kommer också leda till att många nya jobb uppstår och att de personer som jobbar med det här kan istället använda sin arbetstid till något annat jobb.
I mitt jobb som framtida civilingenjör eller forskare så tror jag då att automatiseringen inte kommer ha så mycket påverkan på själva forskningsdelen av arbetet utan mer påverka hur man använder datorer, hur man utför labbarbete. Men jag tror att själva den som jag säger, kritiska och tänkande delen av att vara forskare kommer behållas i alla fall under tiden som jag arbetar. Men det kan hända att det förändras ännu längre fram i framtiden. Och sist men inte minst så tänkte jag diskutera lite kring generellt hur mitt och andras vardagsliv kan komma och förändras i framtiden. De trender jag har valt ut som kan påverka det här mycket är transportutveckling och ekologiska förändringar som båda även var med i förra delen. Men även demografiska förändringar. Och här tänker jag på att vi får en större och större andel äldre människor, pensionerade människor. Idag så går det ungefär 4 stycken arbetande personer per pensionerad person. Men man har uppskattat att det vid 2050 att antalet arbetande personer kommer att halveras till bara 2 arbetande per pensionär. Och det här tror jag kan ge stora förändringar hur vi ser på vår pension och våra äldre. Så först tror jag att en konsekvens av de här ekologiska förändringarna kommer ge en förändrad attityd på både resor och på konsumtion av mat och andra grejer. Att det egentligen ger en förändrad attityd på allt som har höga utsläpp. Och jag tror att förändringen kommer vara att man generellt sett konsumerar mindre, reser mindre. Såvida inte transportutvecklingen går så bra att man kan resa utan att ha stora utsläpp. En början på det här är elbilar. Men fortfarande idag så har elbilarna höga utsläpp vid produktionen. Så det här är också något som bör förbättras. Men det kan här komma att bli en balans mellan hur man ser på utsläppet från resorna och hur väl teknikutvecklingen går inom transporten. Och de här demografiska förändringarna, att vi får fler äldre, det kommer ju dels leda till att färre unga personer kan arbeta för de äldre på till exempel äldrevård eller med hemtjänst. Och därför så tror jag att det kommer ske en ganska stor automatisering i äldrevården. Att man kan låta robotar till exempel göra stora delar av det här jobbet. Men det kommer nog ändå finnas en viktig del av mänsklig kontakt för de äldre som de behöver ha. Och det tror jag kan leda till att man inom familjen blir bättre på att ta hand om sina äldre släktmedlemmar och familjemedlemmar. Och jag tror också att det kommer att höja pensionsåldern. Men det är dock svårt att säga, för även om vi kommer börja leva längre med medicinutveckling och så, så är det inte säkert att vi kommer känna oss piggare vid 70 års ålder 2070 än vad vi gör idag. Och då kan det bli problem med fördröjd pensionsålder. Yes, men det var allt för mig. Jag hoppas att jag inte svävade iväg för mycket i spekulationer. Ja, tack för mig.